Hej och välkommen till Åhus valstudio. Idag ska vi diskutera vindkraften på Kimitön. Med oss så har vi SFPs Daniel Wilson, ordförande för tekniska nämnden, som är i en nyckelroll många gånger då det gäller vindkraftens behandling. Och fri samverkans Kim Viljanen, som bland annat sitter med i tekniska nämnden. Till en början frågan, hur nära era egna hus skulle ni vilja ha ett modernt, över 200 meter högt vindkraftverk? På ett sånt avstånd som byggnadsbestämmelserna möjliggör. Det beror sen på hur de är placerade i terrängen och annat. Det kan ni säga några meterantal på det viset. Ja, jag kunde kanske i det här fallet så skulle jag nog gärna ta hälsoministeriets. De har gjort 2000 meter som de har rekommenderat, och det är ju säkert inte bara ett påhitt, att nu måste vi ha diskuterat igenom saken där också och haft mer information kanske innan den saken liksom. Så därför tycker jag att möjligtvis i mitt fall så jag litar på meter, för det vet jag kan avgöra meter. Så 1500 meter, så det skulle jag kanske möjligtvis gå in med, men 2000 meter har ju de rekommenderas. Då är det ju ganska nära vad i alla fall vad de har rekommenderat. Från början sades det att vi skulle kanske kunna få 93 vindkraftverk på Kimitön. Hur tror ni att om det skulle ha förverkligats, hur skulle det ha påverkat kommunen och livet här? Det får vi väl aldrig veta. Att det var ju för någon del av oss, tror jag, med i det här lokalpolitiken, så jag vet inte hur de planerna har kommit igång. Men nu var det ju väldigt, väldigt stort. Jag vet inte om det någonsin var meningen att det skulle bli så många heller. Att det var ju som ett max antal då. Vad tror du? Ja, nu finns det ju risker nog att det kommer upp en hel del ännu, för att inte är de ju nedlagda de här planerna. Nu finns det ju möjlighet att de kommer ännu, att inte. Svårt att säga någonting svårt annat. Svårt att säga, ja. Men att nu var det ju grymt många nu, att om man tänker att man går ut och tänker att det ska vara en skärgårdskommun och önskar turisterna välkomna, så nu måste man ju välja en del då i sådana fall, om man ska bli industriproducent av vindkraft eller om man ska ha turism, för båda delar går ju inte om man lagar så många, det är helt säkert. Hur anser ni att vindkraftsbesluten har påverkat invånarna och påverkar kanske fortfarande? Ja, alltså, du menar, den här debatten är ju helt polariserande på det viset. Tråkig debatt att följa med och tråkig debatt att vara med i. Det är ganska, den har liksom farit iväg på ett helt annat plan än det här verkligheten. Jag tycker att man borde nog kunna fokusera mera på de som bor i närheten, och sen på de som har en nytta av det, alltså de som har nytta av det och de som bor i närheten. Så det är ju ganska långt deras sak. Att nu diskuteras det här ganska mycket i nationella termer och allt sånt där, men det är nog ändå en fråga, och det är en ganska lokal fråga. Det är viktigt, alltså det är en viktig fråga för de som berörs, men det är ändå en väldigt lokal fråga. Jo, jag håller riktigt med. Och de försökte ju också påverka, för att de har ju försökt få invånarinitiativ, men det har ju röstats bort flera gånger. Och det är ju deras sätt förstås att visa oroliga de är, att inte vet jag i det här fallet hur tillmötesgående det har varit, för de har som sagt båda gångerna har de röstats bort. Hur anser ni att fastighetsägare påverkas? De undersökningar som jag har hört om, så inte finns det något särskilt mycket belägg för att det skulle ha så negativ effekt på fastighetspriser. Men det är klart att all verksamhet har ju också en inverkan, alltså vad man än bygger man vägar och linjer och industrihallar, så det har ju också någon liten inverkan. Det är ju frågan om också om mänsklig verksamhet och företagsamhet, och det att man måste ha möjlighet att använda sina marker och sina områden också.
och det uppstår lite störning på närliggande område, så blir det ofta. Vad tror du? Ja, svårt att säga, men om jag sitter med själv, som om jag skulle själv köpa en tomt, så nu kan det ju hända att inte köpa direkt in till ett vindkraftverk. Det kan ju nästan vem som helst kanske förstå. Vad borde göras nu? Ska planen för Nordan och Löbböle vindpark godkännas i samma form som den godkändes 2014? Eller måste den omarbetas? Håbo förvaltningsdomstol så ogiltig förklarar ju planen i januari för att en jävig person hade suttit med i fullmäktigesalen, men inte på grund av någonting annat. Så var står vi? Det här är ju den stora frågan som vi måste fundera på just nu, att under vilka juridiska och administrativa former ska den här planen gå vidare? Vilka lagrum är det som gäller? I vilken ordning ska den behandlas? När ska den behandlas i det kommunala och det där? Det är viktiga frågor som vi måste diskutera just nu. Och så siffördelningar, det är ganska ett och annat som är oklart där ännu. Jag skulle nog gärna se att den här planen skulle börja från helt och hållet från början. Varför det? För att den har blivit omkullkastad och den skickades tillbaka till tekniska nämnden, så jag skulle gärna se att det bereds helt och hållet från början. Börja från rent bord igen och så går man enligt de direktiven som finns att gå till och gå vidare. Om jag får kommentera så det där, kan vi säga att jag tycker att det viktiga i det här skedet att fullmäktige ska säga till hur det ska göras. För att vi har haft ett sånt problem nog med våra många vindkraftsplaner som vi har haft, är att vi har haft en ganska lös. Det har varit ganska löst det här med fullmäktiges vilja, vad det egentligen är. Vi har planerat också en hel del som det sen har visat sig att det inte finns politisk vilja i fullmäktige att driva igenom. Kan vi säga att oberoende av hur det blir och under vilka former den här planen görs, så tycker jag att jag skulle vilja ha fullmäktiges åsikt och som ett ryggstöd för det här nämndens arbete. Att vi inte behöver liksom arbeta på någonting som inte sen har politiskt stöd. Det juridiska biten, så den kom som en överraskning här i tekniska nämnden 27.2 då som det var möte. Jag har ju klart och tydligt pratat om att vi ska gå igenom saker och ting före mötena, men då under mötet så drogs ju punkten tillbaka. Och då, det var just den här juridiska biten som ordföranden ville ha mera tid att tänka igenom. Och vi har ju en jurist i huset, så vi skulle gärna ha sett att hon skulle ha varit där på plats och informera oss i den saken och inte bara dragit bort det från mötet, utan nu skulle vi vilja behandla saken. Vi skulle kunna tagit time out och istället och fått den där fakta i alla fall på bordet under möten, men den drogs tillbaka helt och hållet den här punkten, så det var lite olyckligt. Ja, jag håller nog med, eller ska vi säga att jag förstår att det kom som en överraskning. Jag brukar inte, ska vi säga, som ordförande brukar jag försöka vara så långtråkig som möjligt och inte komma med överraskningar, men den här gången så blev drog jag bort den punkten, och den kommer på nästa möte och med en omfattande beredning. För att det är, ja, jag har personligen, så är jag lite osäker på den här frågan. Kommer planerna på de här andra vindkraftsparkerna, kommer de i något skede efter kommunalvalet att dammas av och tas fram? Vad tror ni? Ja, nu tror jag att risken finns att de tas fram på bordet på nytt nu. Ja, inte om det beror på mig. Ser ni slutet på vindkraftsdebatten på ön? Ser ni något slut? Nu ser jag ett slut, att vi ska få
det ska vi säga, det är en sak som ytterligare komplicerar hela vindkraftsdebatten på ön. Så det är det att det är väldigt stora det här, väldigt stor byråkratisk apparat, och sen kommer de här förvaltningsdomstolen och andra domstolsinstanser, och det tar så väldigt lång tid. Den debatten som vi har nu, så den kommer ju sig då av att det var en person som då konstaterade att vi borde sitta i fullmäktigesalen. Och för att utreda den här jävsfrågan och fem andra jävsfrågor så tog det förvaltningsdomstolen 2 år. Och det är ju sån, därmed så är liksom hela vindkraftsdebatten och alla praktiska frågor och allting tar 2 år längre än vad det annars skulle ha behövt göra. Att det är olyckligt, det är en mycket, mycket långsam process och mycket, mycket, mycket ovisshet. Och jag hoppas att den här vindkraftsdebatten ska få till ett slut och att vi kanske hittar någon gemensam lösning också här på ön. Att det måste gå, för vi kan ju inte fortsätta så här heller. Ja, själv tycker jag att det här, man skulle ha börjat. Alltså det, öppenhet skulle jag varit från första början. Det har kanske varit lite för mycket slutna dörrar i det här fallet. Därför kanske det komplicerar ganska mycket. Men för att, om man vill vara en grön ö till exempel, så tycker jag att då ska man kunna kanske byta banor och tänka till exempel solenergi och sådana lösningar. Och vill man till exempel vanliga hushåll som vill laga solenergi eller någon annan form av energi, så kan man ju stöda vanliga boare här på ön istället, inom kommunen menar jag, om man vill vara en grön kommun. Att det här verkar ju vara så inflammerat, den här vindkraften, att det var bra att få ett locko på. Tack så mycket. Tack. Ja.